På Stadsteatern. Nu står vi här. Det är trångt men det är härligt. Hej och välkomna till Stadsteatern, till Katarina Ewerlöfs loge. Mm, långsmal korv men väldigt trivsam. Ja, vi skulle vilja tacka alla som har lyssnat på våra böcker. Singelspionen och den senaste Mordbrännan. Och självklart, vi står här i logen så vi måste ju passa på också att få tacka Katarina så mycket för de här fina, fina inläsningarna. Äschta, ja, det är så kul och det är så spännande. Det är bara roligt. Vi vill passa på och önska riktigt trevlig sommar och åk till Singö. Det är spännande det. Köp mer jordgubbar så blir det rödfärgad utflykt också.